Jag börjar med en vän till mig som hette Karl-Mande Jansson som jobbade på stadsbiblioteket i Hallsberg när jag jobbade. Han jobbade lite grann som alltiallo. Och han hade en sedvänja så där som var lite lustig, och jag märkte den tydligast när han gjorde en spegelbyrå till mig. Så den står fortfarande i hallen hemma. Och det var att den här spegelbyrån var hur tjusig som helst, men när man frågade honom vad han tyckte så tittade han på baksidan och sa, ja, men den är lite trasig här. Och Wikipedia är inte perfekt. Det är liksom kärnpunkten i det hela. Det som många tänker på. Men jag tänkte fortsätta med en grej som vi hörde i en insamlingskampanj här för något år sedan. Nämligen, om jag fortsätter med citatet. Wikipedia är inte perfekt, men det är fantastiskt. Och det finns mycket, mycket att vara imponerad över när det gäller Wikipedia. Jag tänkte bara ta några av de saker som man kan bli lite imponerad över. Till exempel så är det 500 miljoner besökare varje månad. Och det är besökssiffror som bara 5 andra sajter i hela världen slår. Vilka då? Ja, ska vi räkna upp dem? Google, Facebook. Kan ni säga vilka fler? Nej. YouTube, Yahoo och sen är Microsoft har sina sajter med Hotmail och alla de här. Det är de 5 som är före. Det varierar lite upp och ner sådär, men det är ändå rätt imponerande siffror kan jag tycka. Antalet besökare sådär. Men vi fortsätter. Vi fortsätter med ytterligare imponerande saker. 2010 så räknade Clay Shirky ut att det var ungefär 100 miljoner timmar som har lagts ner på att redigera Wikipedia. Fram tills dess, det är 4 år sedan, så det är mycket, mycket fler timmar. Och dessutom, hans beräkning var rätt konservativ. Men om vi säger att det är 100 miljoner timmar, hur mycket är det? Om vi tittar på nästa sida ska vi se, här jämför vi Wikipedia och här är TV då. Fast vi får dubbla den 100 gånger och skärmen var inte riktigt så hög så att det var svårt att få in alltihopa. Och just det är en sak till. Det här är per månad. Det här är sen Wikipedia startade. Ja. Alltså, så mycket mer timmar används för att titta på TV än att redigera Wikipedia. Det är något fel med den bilden, tycker jag. Men det finns coola saker. Vi har ju en del systerprojekt också, och ett av dem heter Wikimedia Commons. Och där kan man hitta 20,5 miljoner fria bilder. Och det är bara att använda dem och ange källa på sedvanligt sätt. Så är det fantastiskt. Det är inte bara bilder förresten, utan det är allt ifrån kartor till dokument, till ljudfiler, till filmer, till animationer och mycket, mycket annat som jag säkert har glömt att räkna upp. Teckningar naturligtvis också. Men de här får ni jättegärna använda, och vi samarbetar gärna med flera organisationer som lägger upp sina bilder på Wikimedia. Och det till och med så här att om man lägger upp sina bilder på Wikipedia, som regionarkivet till exempel, som vi har representanter för. Vi har Stefan här som är en av arrangörerna, så har vi Bo som är någonstans här. Han kanske har gått ut just nu. Det är typiskt. Då kan man få såna här besökssiffror på sina bilder. De har lagt upp 72 bilder. Sammanlagt. Och då har de 72 861 besökare på en månad. Det är något mer än vad som såg de där bilderna innan, kan man väl säga. Men det bygger på att bilderna läggs in i artiklarna, och där är någonting som
Som vi också behöver hjälp med. Inte bara lägga upp en massa bilder, utan man måste knyta dem till olika objekt. Och där återkommer vi till det som Johanna nämnde förut med de här stolphålen som kanske inte riktigt passar för Wikipedia. Utan det ska vara någon slags utbildande syfte med det som finns där. Någonting som skapar kunskap, alltså en porträtt eller någonting åt det hållet. Då kan man få den här typen av siffror, eller faktiskt ännu bättre. Och nu kommer en viktig fråga. Efter all den här imponerande samlingen med fakta så är det en fråga som är viktig, nämligen. Är det det vi är ute efter? Vill vi att folk ska känna, wow, vad häftigt det här museet är, eller det här arkivet? Är det det som är det viktiga? Nej, det är det naturligtvis inte. Jag svarar på den retoriska frågan bara för att verkligen betonat att det inte är så. Ni vill ju naturligtvis sprida kunskap, precis som vi vill. Och det är därför vi ska samarbeta. Och då har vi gjort en del olika projekt. Och det är de jag ska prata om. Nu har jag pratat i 10 minuter, det vill säga ungefär en tredjedel av tiden. Och nu kommer jag till saken. Ni kan tänka er hur mina blogginlägg ser ut. Ja. Det jag ska prata om är Wiki Loves Monuments, och det är en årlig tävling, och jag kommer berätta lite om hur den har utvecklats och vad vi kan lära oss av den, och också se vad saker man inte ska göra och vad man ska passa sig för. För det här är saker som ni också kan ha nytta av, tror jag. Det börjar 2010 i Nederländerna, och då använder de sig av en officiell lista som fanns över Rijksmonumenten. Nu misshandlar jag nederländska, och det kommer jag göra under resten av den här bara för att jag kan. Det är jag som har micken. Men då, det finns 50 000 nationella monument då, som de har utsett, och då använder de den här och la upp en lista. Och så uppmanar de folk att ta bilder på de här monumenten. Och det här är vinnaren från första året. Och det är ett hus i Amsterdam. Och de fick in ganska mycket bilder. Det är ändå bara en månad som de hade på sig att få in 12 000 bilder. Men det var bland annat därför att de gjorde reklam på Wikipedia och fick den communityn att ställa upp med fotografer och sådär. Vi har många som är fotografiintresserade på Wikipedia. Så det här, efter det här framgångsrika experimentet så gick de naturligtvis vidare, och folk ville hänga på. Bland annat så hängde vi på i Sverige. Så 2011 så gick de ut i hela Europa och fick in 170 000 bilder nästan. 5 000 deltagare. Och som tur är så har Riksantikvarieämbetet har listor över monument, och det finns andra myndigheter som har liknande databaser som man kan använda som utgångspunkt för vad man ska fotografera. Det här är en av nyheterna. Vi kommer tillbaka till det gång på gång. Förhoppningsvis utan att bli allt för tjatiga. Men 18 länder andra året i en tävling är ju ganska häftigt. Det är lite samma utveckling som vi har sett här med Digikult. Det kommer bara fler och fler människor. I alla fall, det här var ju väldigt, väldigt coolt. Och inte nog med att det blev en framgång rent siffermässigt. Vi är med i Guinness rekordbok! Det är jättehäftigt. Så den tyska, eller ska jag säga, den nederländska föreningen som var de som grundade Wiki Loves Monuments, de har ett diplom för världens största fototävling på sitt kontor. Och det är utan att säga att det bara är de två som jobbar, för det så är det naturligtvis inte. Ni ser här, det är 5000 deltagare. Men det är två personer som har liksom varit kärnan i det hela. Och det är två stycken wikipedianer, en som heter Lodewijk och en som heter Martin. Och nu misshandlar jag holländskan igen här, bara för att jag kan. Och de här två personerna, Lodewijk har varit den som har dragit in community i det här. Han har mycket kontakter
över hela världen och har fått via konferenser och sådana möten med andra wikipedianer och våra mailinglister. Martin å andra sidan är duktig på programmering, så han har gjort den programvaran som vi behöver för att kunna ladda upp bilder på ett smidigare sätt än det vanliga uppladdningsformuläret för Wikimedia Commons. Så med de här erfarenheterna så var det flera som var sugna, fler länder som var sugna. Och 2012 så blev det 5 världsdelar. Och 353 768 godkända bilder i den här tävlingen. 15 000 deltagare. Och naturligtvis, de fick ett nytt diplom. Men det är de ju värda, tycker jag. Och det är fortfarande så att det var väldigt många som var inblandade, men Martin och Ludvig var några av dem som drog det tunga lasset här. Och 2013 så fortsatte det utvecklas. Nu är det 6 världsdelar. Det kom bidrag från Antarktis också. Och nu är vi uppe i 365 000 bilder. Det här är ju alltså mer än det här. Men Guinness rekordbok har inte hunnit liksom kolla igenom alltihopa. Vi kommer få ett tredje Guinness rekord. Och det blir bara fler och fler och fler. Så det är häftigt. 12 000 deltagare var något färre än förra gången. Men en sak som det är inte någonting som bekymrar oss särskilt mycket. Det har sina orsaker. Folk lägger upp sina bilder. Och då kommer vi till en annan sak. Jag vet inte om ni har tänkt på de här bilderna. Tycker ni att de är tjusiga? Om vi tittar tillbaka på... Det här är en grav i Indien. Och det här är ett... kloster, tack. Nu kommer jag inte ihåg var det var någonstans. I Ungern tror jag det var. Och det här är också en rätt tjusig bild. Men man ser ju, alltså det är rätt högkvalitativa bilder, eller hur? Och det här har blivit lite grann ett problem. Så den svenska juryn, vi svenska Wikipedianer, vi är alltid lite motvalls sådär. Vi vill inte dras med i entusiasmen som finns på de andra, utan vi vill ha våra egna regler och sådär. Så vi har belönat bilder som är väldigt nyktra och strama och stiliga sådär. Jag ska inte säga att nästa bild har varit med i tävlingen, men det är den här typen av bilder som har fått belöningar. Det här är bilden av en skola. Man känner verkligen skollusten liksom kommer över en. Så framförallt, jag gillar den här. Det är den som är pricken över it. Liksom. Man känner bara... Det här är Onsjöskolan förresten, för om det är någon som undrar. I alla fall, de här framgångarna har lett till att folk har startat liknande såna här tävlingar. Och en av dem heter Wiki Loves Public Art, och den kommer vi komma tillbaka till alldeles strax. Det började i Ukraina med Wiki Loves Earth, där de tog såna här snygga bilder igen. Jämför. Ja. Men de har tänkt att vi behöver bilder på alla möjliga typer av naturmonument. Som var det som de kallade för naturliga kulturarvsplatser. Det här var den vinnaren då 2013, och de kommer köra igen 2014, och då kommer flera länder att vara med här. Och Makedonien var inte sämre dem. De vidgade begreppet Wiki Loves Monuments till Wiki Loves Cultural Heritage och gjorde
där kunde man ha med sådana saker som bakverk eller danser eller andra saker som har med kulturarvet att göra. Och det är lite osäkert. De kommer nog att göra igen i år, troligen. Men det här kommer bli i november i sådana fall. Sen har vi det som jag har varit lite engagerad i, nämligen ett Europeana-stött projekt som heter Wikilovs Public Art. Första året var vi nöjde oss inte med Sverige, utan vi körde i 5 länder och fick in 9250 bilder. Och det här är ett nationalmonument i någonstans. Jag kommer inte ihåg var det var någonstans. Men det här är en symbol för, ja, det är nog Katalonien, och det är en symbol för deras flagga. Jag fattar inte riktigt, men tjusigt är det i alla fall. Och den som vet någonting om upphovsrätt förstår ju vad problemet hamnar i när man pratar om offentlig konst. Upphovsrätt hamnar om. Det är det ena problemet. Nämligen, är de här konstnärerna tillräckligt döda? Har de varit döda så pass länge så att det är fritt att avbilda de här? Och det är inte nog med det. I en del länder så finns det någonting att man inte har panoramafrihet. Alltså man får inte ta en bild på ett hus, för det husets arkitekt äger upphovsrätten till det huset och alla bilder därav. Ja, eller ägaren av huset. Det kan vara lite olika. Och det finns en hel del olika sätt att försöka komma runt det här. Men det har blivit en djungel så där, när det gäller juridik. Man kan inte bara säga åt folk gå och ta bilder, utan man får säga ni får ta de här bilderna, men inte dem, och sen får ni tänka på det här. Och det är lite för krångligt för folk. Så om vi håller ordning här nu, så upphovsrätt, panoramafrihet. De två sakerna har ställt till det än så länge. Och så kommer den tredje svårigheten. Det är inte alla länder som har nationella databaser för offentlig konst. Sverige är ett av de länderna som inte har en nationell databas för offentlig konst. Vad är orsaken? Är det någon som kan gissa? Oh. 10 poäng till Digisam här. Kommunalt självstyre är en av orsakerna till det här. Och det är inte bara så, utan det kan vara ett landsting som köper in konst till ett sjukhus. Pang, offentlig konst. Men de lägger inte upp sitt register och samkör framförallt inte det med kommunen och staten. Så det finns ingen lista. Och därför så har Wikimedia Sverige startat offentligkonst.se, där vi uppmanar alla aktörer som har listor över offentlig konst eller som känner till någon som har offentlig konstlistor eller så vidare, eller och så vidare, att kontakta oss och lägga upp sin data så att vi kan få ett nationellt register över vad som finns. Det finns länder där de har det här och det funkar fantastiskt. Inte minst funkar det jättebra när de flyttar statyer. För om man inte har något register så vet man inte vad man har. Och det är ju tråkigt. Och det här har lett till att just i år så kommer det inte bli någon Wikilovs Public Art, därför att det är krångligt med upphovsrätt och därför att den här panoramafriheten och därför att det här med att det inte finns någon officiell lista gör det väldigt svårt. Men det finns en orsak till, och det är de här kärnpersonerna som jag har nämnt ett par gånger, Martin och Ludwig, har börjat tycka att det blir för mycket jobb med det här. Det blir nästan heltidsjobb för dem att göra allt det här. Så tråkigt nog så skulle det behövas folk som är anställda för att göra det här. Crowdsourcing kanske inte är den ultimata lösningen på allting, även om det håller en bra bit. Vi har ju sett hur mycket bilder det är. De kommer ju aldrig försvinna.
Det kommer att komma en Wikilove's Monuments i år. Det kommer att komma en Wikilove's Public Art nästa år förhoppningsvis. Och det kommer att komma de här Wikilove's Earth och Wikilove's Cultural Heritage. Vilken tungvrickare. Så vi vet inte riktigt vad saken är. Så. Nu har jag några minuter kvar och då kommer jag komma in på vad har vi lärt oss av det här. Jag tänkte faktiskt hjälpsamt nog spalta upp det här. Det här är det man kan göra eller det man kan lära sig av. Jag skulle då lägga till på punkt 2 att man kanske inte kan förlita sig på den här kärntruppen ifall de är volontärer. Men man kan komma bra långt. Och då är ju frågan. Jag litar förresten på att ni är läskunniga så jag läser inte upp vad det står här. Det är okej, eller? Vill ni att jag ska läsa upp dem? Okej, bra. Så då är bara en fråga kvar från min sida. Ni får gärna ställa frågor alldeles strax. Och den frågan är, ska vi göra det? Ja, det ska vi och... Picard har sagt så och därför blir det så. Och nu är det dags för frågor. Jag repeterar frågan. Frågan gällde om man har löst upphovsrättsfrågan. Vad betyder det? Och kan man dela med sig av det från Wikimedia? Nej. nej, så här. Alltså, det beror lite på vad man menar med upphovsrättsproblem. För det finns flera upphovsrättsproblem. Alltså, det här med panoramafrihet är... en utveckling av upphovsrätten. Jag särskiljer det bara för att det ska bli tydligt. Men det är ett specifikt problem och där kan det bli svårt att hitta en bra lösning. Vi har en fantastisk sida på Wikimedia Commons som ger råd om just panoramafrihet. Vad man får och vad man inte får göra i alla länder på jorden. Den hålls hyfsat uppdaterad faktiskt. Och det är advokater som sitter och bevakar det här och jurister. Så att den är väldigt tillförlitlig och det är också folk från Europeana som sitter och hjälper till också med just den sidan. När det gäller upphovsrätt i sig så finns det så många olika frågor. Så jag skulle säga att det stora problemet är egentligen kanske att man hittar en bra lista som gör det enkelt från början med vad man får göra och inte, så att man inte släpper ut det till allmänheten att avgöra. För upphovsrätten i sig är så pass krånglig. Det är mitt tips. Att man låter allmänheten blunda för mycket av det här. För annars så riskerar man att få en massa bilder som man sedan inte kan använda. Och i värsta fall kanske till och med radera. Det är helt hopplöst om man hamnar i den situationen. Eller som man inte kan använda. Men tydliga regler för hur man ska göra som deltagare i en crowdsourcad fototävling eller så. Men ett litet förtydligande. I Sverige har vi inte panoramaproblematiken för det svenska området. Nej, nej, det var inte. När du talade om den internationella världen. Precis. Utanför Sveriges gränser. Det har tolkats som att man inte får distribuera de här bilderna som man har tagit via webben. Vi undersöker om det finns någon möjlighet att komma överens om en annan tolkning. Så arbete pågår. Det löser inte ert problem. Men... Det löser ett problem. Mm. Jag tror att det också finns lite olika sedvänjor i olika institutioner. Och även Wikimedia Sverige arbetar ju för att se över juridiken. Det finns en skrivning i lagen som är en aning otydlig, men där man lägger ihop arkitektur och offentlig konst. De läggs i samma burk. Om man betraktar det som att de ligger i samma burk, då skulle det betyda att man antingen inte får fotografera av hus och skulpturer, eller också att man får fotografera av hus och skulpturer. Och alla skrattar för att i Sverige har vi inte panoramaproblematiken och det betyder att vi fotograferar av hus och arkitektur utan några större problem. Och då skulle den vidgade skrivningen och läsningen kunna vara att det gäller även offentlig konst. Jag tror att om man går in i databaser inom våra institutioner så har offentlig konst ganska ofta hanterats på det sättet. Den anses vara en del av det offentliga stadsrummet.
Men det är någonting som man kommer att diskutera, och jag tror att det är klokt att vänta tills 2014 med att gå vidare med public art. 2015. 2015, förlåt. Ja. Nästa år. Tack. Tack så mycket. Tack.